Ullared Marita tar sprutor i ögat, läkarens tunga besked, orolig. Marita Söderström blev ett känt ansikte i reality-serien Ullared. Nu talar hon ut om sviktande hälsan, och den särskilt besvärliga ögonsjukdomen som tvingar henne till sprutor för resten av livet. Marita Söderström, 80, och bortgångne systern Gunnel blev snabbt älskad av hela svenska folket genom sin medverkan i succéserien Ullared. Det är dock inte enda gången vi sett tv-profilen i rutan. För några år sedan var faktiskt med i dejtingprogrammet Hemliga beundrare, där hon fanns i nuvarande fästman Lasse Westerlund. Ullared Marita har fått besvärliga ögonsjukdomen, tvingas ta sprutor i ögat. Marita och Lasse lever ett aktivt liv, båda gillar de att resa och hitta på saker. Men ibland sätter hälsans topp. När hänt nu når Marita berättar hon om de allt mer allvarliga krämporna. Nu är vi nere hos Lasse då i Svenljunga, men imorgon åker vi till mig i Katrineholm. Jag ska in till sjukhuset med ögonen, berättar Marita och fortsätter berätta. Det är något med gula fläcken. Jag får spruta var tionde vecka nu, rakt in i ögat. Så länge jag lever ska jag ta spruta i ögat. Men positivt är att det är ingen tumör i alla fall. Usch, så obehagligt. Men man får bedövning, hoppas jag. Ja, här får man tåla det mesta. Men jo, man får bedövning. Det skaver efteråt, men det brukar försvinna dagen efter. Ullared Marita om problemen med hjärtat, läkarens besked, jag orkar ingenting. Det är heller inte det enda som Marita stött på problem med nu på ålderns höst. Sedan ett tag tillbaka äter hon medicin för ett förstorat hjärta. Jag är lite orolig för mina fötter är svullna och mina händer domnar och sticker det i. Läkarna tror att det är kopplat till hjärtat, men lite uppgivet berättar Marita att det inte går att göra så mycket mer åt situationen. Jag äter ju hjärtmedicin, men jag känner att jag orkar inte. Jag orkar ingenting.